Hej, jag heter Agnes Hätberg. Jag jobbar som naturfotograf och turistentreprenör här i Höga Kusten. Jag har varit aktiv fotograf i väldigt många år. Men de senaste 5 åren så har jag fotat mest i skärgård och ute på havet. Där jag nu varje år har kört fotoexkursioner, säl- och fågelsafariturer. Så det blir ungefär 200 timmars fotograferande varje år från båt. Vilket har varit väldigt givande. Fått träffa väldigt mycket folk. Så vill ni veta mer om mina turer ute till havs och i skärgården, så gå in på den här webbsidan ni ser här nere. Där kan ni läsa allt om vad jag jobbar med här i Höga Kusten. Nu tänkte jag visa er lite grann om mina bilder som jag har fotat under åren och här ute i skärgården. Så häng med!